Hej och välkommen in hit till mig och till rummet. Jag heter Greenleaves Andersson. Du och jag, vi ska tillbringa en stund tillsammans och meditera, om du vill givetvis. Det hoppas jag att du vill. Idag kommer vi meditera om färger. Vi kommer göra en resa genom färger. En upplevelse av vad en färg är och hur den kan påverka dig. Det är vad jag kan erbjuda dig idag, just nu i denna stunden. Jag hoppas att du väljer att stanna. Jag ber dig att du sätter dig väl till rätta. I stolen, fåtöljen eller soffan. Om du vill ligga så lägger du dig på din säng. Eller om du som jag kanske tycker om att vara i naturen. Kanske är du där nu med din dator. Man kan ju göra allt möjligt idag. Vad som helst. Varsågod och sätt dig till rätta. När du har satt dig väl till rätta så ber jag dig att du sluter dina ögon. Att du lägger dina händer i ditt knä eller vid din sida. Och att du tar 3 djupa andetag och andas in genom näsan och ut genom munnen. Igen. Och igen. Och att du fortsätter nu att andas in genom näsan och ut genom munnen. Och att du genom din inandning låter dig själv föras in i ett lugnt och stillsamt varande. Att du när du nu andas in genom näsan och ut genom munnen känner hur du blir lugnare och mer avslappnad. Hur din kropp blir tyngre och tyngre där du sitter eller ligger. Och du fortsätter att andas in genom näsan och ut genom munnen. Släpper allting som har varit tidigare idag. Och hitta dig själv här och nu. När du nu är avslappnad, lugn och tillfreds. Sitter eller ligger med slutna ögon. Så ber jag dig att du följer med mig på den här turen. Ut i färgernas rike. Du går med din tanke ut på åkern. Ut till den bruna myllan. Och nu när du står där tillsammans med mig så ser jag hur det kommer flera och sluter upp. Du och jag, vi får vänta här tills vi har blivit alla de som är tänkta att vara med. Och när vi ändå står här och väntar så kan vi ju ta av oss skorna och sätta fötterna i jorden. Och när vi nu står här, du och jag, och vi ser de andra människorna komma, så känns det så härligt att det är så många som vill följa med på denna resan, i färgernas resa tillsammans med dig och mig. Låt oss ta av oss skorna och stoppa våra fötter ner i jorden, ner i den bruna jorden. Jag tar av mig mina skor. Och jag ser att de andra som kommer, de gör likadant direkt. Det kommer ännu fler människor. Och nu står vi alldeles fullt med människor här ute på åkern. Utan skor, med fötterna nedstoppade i jorden.
i den bruna jorden. När vi står här ute på åkern så sluter vi våra ögon. Och vi känner hur det känns att stå med fötterna i den bruna jorden. Vi känner den bruna färgen. Vi böjer oss ner och plockar upp jorden i våra händer och låter den bruna jorden bli en del av oss. Öppna dina ögon och titta, se dig runt omkring och se hur vi alla ser ut som bruna små lergubbar. Vi är alldeles fyllda av den bruna färgen. Den bruna jordande färgen som ger oss mat, som ger oss beskydd. Den är vi alldeles fyllda av. Vi fortsätter att ha fötterna i jorden och vandrar över åkern tillsammans. Det är skönt att ha fötterna i jorden. Det är svalt en sån här varm dag. Det är härligt. Lite kladdigt kanske ibland. Och sen blir det torrt. Men det är mjukt och det är skönt. Vi bär skorna i handen när vi går igenom åkern. Vi vandrar ut. Och när vi kommer ut från åkern, då kommer det ner röda ballonger. Som ett hav utav röda ballonger som omsluter oss. De omgärdar oss, de omsluter oss. Stora härliga röda ballonger. Du kan sätta dig på en ballong. Jag sätter mig på en ballong och jag ser hur alla de andra gör likadant. Och så får ballongerna lyfta upp oss. Vi sitter på ballongerna, på de röda ballongerna och låter oss flyga. Det är härligt, det är tryggt. Vi kommer på en höjd och allting som vi ser är röda ballonger. Ingenting annat, men det är skönt. Den röda färgen är eldig. Den ger oss en bra energi. En kraft som gör att vi orkar mycket. Och vi kastar oss runt ibland de röda ballongerna. Hej vilt leker vi bland de röda ballongerna. Och låter oss bli en del av den lek och den rörelse som vi får uppleva. Det blir varmt. Varmt ifrån åkern med den bruna svala jorden in i den röda hettan. Och vi landar åter på marken. De röda ballongerna de försvinner. Luften går ur och jorden tar hand om dem. Så står vi där. Lugnt och stilla. Tittar upp mot himlen där det kommer slöjor. Dimslöjor, alldeles orangea. Det är fantastiskt vackert mot den blå himlen med dessa orangea dimslöjor. De närmar sig oss. De seglar ner ifrån himlen. Smeker huden där vi står. Omsluter oss. Orangea dimslöjor som smeker huden. Passerar förbi dig, förbi mig och förbi nästa. Det känns en sådan gemenskap. En sådan värme med den orangea färgen. En slags glädje. Och det är skönt. Dimslöjorna lättar. De åker tillbaka upp på himlen och vi fortsätter att följa dem med vår blick. Vi tittar upp mot himlen.
hänförda utav dessa dimslöjors lek och dans framför våra ögon. Det kommer som ett litet pulver. De släpper den orangea färgen ifrån sin dimslöja och den faller ner över oss. Den går in i oss. Det känns så roligt. Det känns väldigt speciellt. Som att det kittlar på huden. Och jag är glad att jag är här tillsammans med dig och alla de andra. Det är en märklig upplevelse. Den är väl värd att delas. Vi andas. Vi tittar på varandra. Och vi fortsätter vår vandring. Vi går förbi fältet. Ursäkta. Vi går förbi fältet. Över in i den solgula ängen som är fylld med maskrosor, smörblommor, violer, gula, solrosor. Det är alldeles gult. Det lyser. Det lyser in i våra ögon. Jag känner mig starkt. Och jag tittar på dig och de andra och ser hur de lyfts upp i sin själ. Vi lägger oss ibland blommorna. Vi lägger oss upp och tittar uppåt på de gula blommorna. För de är vackra. Den här sällsynta skapelse utav gult som ger oss så mycket. Solens strålar tar sig ner genom blommorna, ner till oss. Och vi blir insvepta i den gula färgen. Det är en härlig känsla. Att ligga där på marken och titta upp mot de gula blommorna och känna hur solens strålar killar oss på näsan. Och det killas. Det är skönt. När vi ligger där så kommer det ett moln framför solen. Och vi känner att det är nog dags att stiga upp. Vi ska ju gå vidare. Vi reser oss upp och vandrar på en liten stig som leder ifrån ängen. Leder oss ner till havet, till det turkosa havet. När vi vandrar ner till havet så passerar vi rosa rosor med gröna blad. Vi ser havet långt där borta, men de rosa rosorna med de gröna bladen, de verkar vara för evigt. Kärlekens färg. Den rosa och den gröna. Det blir lugnt och stilla inombords. Uppfylld utav en glädje och den enda sanna kärleken. Den som är villkorslös. Och så havet långt där borta. Vi går förbi rosorna. Vi känner allt vad de vill säga oss och allt vad de vill ge oss. Och vi kommer fram till havet. Vi kommer ner till havet så slänger vi oss raka vägen ut ibland vågorna. Vi dansar ut bland vågorna. Kastar oss ut, simmar ut. Låter havet bli allt som vi är. Denna oändlighet. Och den turkosfärgen är det enda vi ser. Den turkosfärgen som är havet. Som är vi. Så mycket vatten är vi. Så mycket vatten är havet. Och den turkosa färgen böljar över våra kroppar.
genom fingrarna, genom hårstråna, passerar genom huden. Och du hör suset ifrån havet. När vågorna slår upp på strand, slår upp mot klipporna. Och så kommer det en stor våg och den fångar oss. Den fångar oss och den tar oss tillbaka upp till stranden. Och vi landar mjukt, mjukt i sanden. Vilken förunderlig stund. Att bara få vara där ute tillsammans med det turkosa havet. Lite omtumlade och blöta fortsätter vi vår resa. Vi går ut med havet. Vi lägger oss uppe på en dyning. Lägger oss uppe på den lilla kullen. Och tittar bara rakt ut i himlen. Det är något märkligt som händer. För himlen sänker sig ned. Den ljusblå himlen sänker sig ned. Och den blir till ett täcke. Ett täcke över våra kroppar. Och det enda vi ser, det är våra ansikten. Jag ser dina ögon. Jag ser din mun som ler. Näsan som andas. Och så ser jag täcket som ligger över dig. Himlens täcke. Det ljusblå täcket som omhöljer dig. Och jag känner mig varmt nedbäddad. Omhändertagen. Sann och ärlig. Det är en fröjd att få se den upplevelse som du och jag delar med alla de andra. Himlen lyfter sig. Lämnar våra kroppar. Och vi är trötta så vi vill gärna ligga kvar. Men då kommer det som ett regn. Ett regn som väcker oss igen. Mörkblå regndroppar faller på huden. Det känns rent och det känns klart. Friskt och härligt. Och den regnblå färgen, den tas tacksamt emot utav våra hud. Utav våran själ. Vi ser varandra på ett nytt sätt. Tack vare de mörkblå regndropparna. Vi ser bortom skal. Och ser den innersta kärnan som är i var och en av oss. Den innersta kärnan som är ren kärlek. Ren sanning. Oförfalskad. Det är en ära att få dela denna stunden med dig och med alla de andra. Ifrån detta mörkblå regn sprider sig ett sken på himlen och regnet drar undan. Det blir alldeles violett på himlen. Och ovanför den violetta himlen ser man en kristallklart vit sol. Lysa överallt. Den violetta himlen är total. Fyllig och mäktig. Förundrade står vi och tittar på det skådespel som vi ser. Så tar den vita solen över och låter sitt vita ljus sprida sig över allt där vi är.
ljusvarelser står framför mig. Fyllda av ljus, fyllda av det sanna vita ljuset. Och så faller vi ner. Vi faller ner på gräset där vi står. Lägger oss väl till rätta och somnar. Det är skönt att sova. Totalt uppfyllda. Totalt i närvaro. Och fullständigt avslappnade somnar vi tillsammans. Och så vakna. Vakna tillbaka på åkern med fötterna i jorden. Stående med skorna i handen. Yrvakna men glada. Avslappnade och lyckliga. Jag tittar på dig och vi tittar på varandra. Och vi tittar alla på varandra. Jag ber dig nu att du tar 3 djupa andetag. Rör försiktigt på dina fingrar och dina tår. Att återvända in hit till mig och till rummet. Och rör på kroppen och öppna dina ögon. Jag hälsar dig välkommen hit tillbaka till mig. Och tackar dig för den resa som vi nu har gjort tillsammans. Jag vill gärna att du stannar en liten stund så att vi får chans till ett samtal, du och jag. Ett samtal om färger och färgers betydelse. Vi kanske inte pratar om alla färgerna idag. Eller kanske vi gör det. Men jag tänker att vi pratar om den bruna färgen. Den bruna färgen som står för förankring. Den färgen som används så lite idag. Nästan bara i möbler. Därför att den anses som tung. Den är inte så modeflashig. Men den hjälper dig att vara här. Den hjälper dig att känna dig förankrad. Oavsett vad du gör för någonting. Den hjälper dig att känna dig glädje till livet. Det kan vara någonting som är riktigt bra just nu. Jag vill prata med dig om den orangea färgen. Om gemenskapets färg. Fyll ett rum med orangea tapeter. Sätt in någonting som balanserar det. Sätt dig i det rummet tillsammans med dina vänner. Och ha samtal. Skapa gemenskap. Och jag lovar, du kommer att må så bra. Det är ingen färg för ett sovrum. Men det är en färg för gemenskap. Det är en färg som säger att jag vill vara tillsammans med dig en stund i detta livet här och nu. Jag vill prata lite med dig om den ljusblå färgen. Som jag själv tycker är väldigt, väldigt viktig. Den hjälper dig att öppna upp dig. Den hjälper dig att öppna upp dig så att du kan kommunicera det som är din sanning, det som är rätt för dig. Om du klär dig i det ljusblå får du lättare att säga vad du tycker och tänker. Och det kan låta alldeles som snurr i ditt huvud. Men prova, vad har du att förlora? Själv brukar jag bära en sten. I det jag känner att jag behöver ha hjälp med. En sten med en ljusblå färg. Hjälp mig att kommunicera det jag har på mitt hjärta. Om jag känner att jag är svag i just den saken. Är du nyfiken mer på färgerna och färgernas betydelse? Jag finns här. Böcker finns det också.
Jag vill väcka ett intresse och en tanke, en reflektion om de färger som du omger dig med. Hur de faktiskt kan påverka dig och ditt liv där du är idag. För idag var det allt från mig. Och jag säger djupt tack till dig. Hej då.